Det är svårt och farligt, så man får inte testa det hemma. Då. Första gången jag dör. Så det kommer bli läskigt. Nu går vi över till två grejer. Som sagt, analråda. Okej. Fine, fine, fine. Tror ni? Det var inte så svårt. Och det är svårt, man måste lära sig tekniken. Okej? Okej, det var för idag. Lär er att inte åka snabbt. Då kommer ni wobbla. Hej då, chokladpudding. Silhouette, silhouette, silhouette. I want to suck a big one. I want to suck a big one. Nej, så nu går vi och ska vi dricka lite varmt choklad. Nej, jag har ingen choklad, det får bli kaffe. Nej, jag har inte kaffe, det får bli olja. Nej, det får bli kall, jag har olja.